4, 3, 2, 1, kör. 60, höger 5, 60, krön. Höger 4, minus, lyft, kinks 80. Du missar någon vänster där, så ta nästa not. Vänster 4, minus 60. Ja. Höger 6, litet krön till vänster 3, minus. Mm, nästa. Och det här var vägskälet. Redan borta, vänster 4, 50. Vänster 3, sten inner. Höger 2, sten inner till vänster 6. I höger 5, minus över krön, vänster 3 till sätt trångt här framme då, höger 4 där, över krön, sten ytter. Det här måste vara vänster 3 kort till höger 5 till vänster 3, höger 2 minus nyper till vänster 2 plus över krön till höger 4. I varningssten inner nyper vänster 2 minus höger 3 vänster 4. Du är en tidig nu, så nu kan du lugna ner. Nu vänster. Sten inner 40 vänster 5 minus 30 höger 5 halvlång över lyft litet krön 80 vänster 3 plus litet krön 80. Höger 5 plus över lyft 80, varning, höger 2 plus, vänster 5 80, höger 2 minus 60, sen öppen vänster 1 trångt, öppen höger 1 halvlång över krön. Vi är vänster 1 nu. Får jag lite tidig? Ja. Är det här höger 1? Jajamän. Över krön, ja. Till litet krön 100. Mm. Vänster 5. Här är litet krön 100. Då kan du vända. Vänster 5. Till vänster 3 minus. Öppnar halvlång. Upp till varning. Höger 3 minus över krön. Nyper 2 förbi vägskäl. 60. Och höger 3 plus nyper varning trångt mellan räcken 80 vänster 2 sten inner till kanske jag där och höger 4 över litet krön varning till öppen vinkel 1 sten inner till höger 4 varning sprätt i vänster 5 till höger 5 krön en sida. Vänster 5, 60, höger 3, minus, vänster 3, 30, höger 2, minus, varning, nyper i öppen vinkel 1, sten inner, ner, öppen höger 1, ner, 30. Säg igen, snälla. Vänster 3 plus 50, det är fel. Här, vi har massa ner här. Ner. Smalt, nej det är inte här. Mer. Här är det smalt som fan. Ja, här är det smalt. Och här kan vara höger 4, sten upp. Ja, vänster 2 plus höger 4. Vänster 5 minus 100. Kort vänster 2 plus över krön. Varning trångt till höger 500. Det stämmer mamma, skitbra. Höger 5 över krön 50, vänster 4 till höger 6, varning sprätt 80. Höger 4 plus över krön, nyper 3 trångt, krön omgående höger 4 plus 40, kort höger 4 plus. Vänster 4 förbi vägskäl, varning, nyper 3 trångt 60, höger 4 plus till vänster 2 minus 60, höger 5 över krön upp 60,
Höger 5 över krön, varning omgående, vänster 2 sten inner, varning nyper till höger 4. Oh, förbi mål 60, höger 2 minus 50 stopp. Skitbra det. Fan, det gick bättre den här gången. Jättebra. Fan vad bra det gick.